Välkommen till Karlbergs slott och Militärhögskolan Karlberg. Mitt namn är Ulf Lövenmo och som en av guiderna här ska jag berätta om Karlbergs chefer. Vilka de var, hur de har bott och vad de har haft för bakgrund bland annat. Vi börjar i det som idag är nuvarande chefens konferensrum. Välkomna in. Nu befinner mig i ett rum som under Della Gardis tid var förstinnans förmak och senare Karl XII:s garderob. Under krigsskolans tid var detta intendentens och senare skoladjutantens samt chefen Karlbergs sekreterars tjänsterum. Idag är detta chefen Karlbergs konferensrum. Vi har nu år 2021 den 42:a chefen sedan starten 1792. Benämningarna på chefen Karlberg har växlat genom åren. Den första titulerades kansler, sen blev det inspektör, guvernör och sedan chef krigsskolan. År 2000 byttes det igen och det är det vi har idag, är chef militärhögskolan Karlberg. Sedan starten 1792 har alla chefer på skolan avbildats på porträtt som ni ser runt omkring mig här. Och nu tänkte jag berätta lite mera om några av dessa förbandschefer. Av dessa 42 chefer var 17 av dem adliga från födseln, medan 3 adlades under sin livstid. 17 stycken nådde graden general i sin militära karriär. Och ungefär hälften har varit tjänstgörande adjutant åt invarande regent eller en annan kunglighet. Antalet år som har tjänstgjort har varierat ifrån 1 år ända upp till 27 år, där meridianvärdet är 4 år. Henning Tullstorp har även ett annat intresse. Han utgav nämligen uppskattade karikatyralbum och dessa är även representerade på Nationalmuseum. Gustav Petri, som hänger här borta, skapade hemvärnet i Sverige. Några var släkt med varandra, exempelvis var bägge Ugglas söner som blev födda på Karlberg sedermera även chefer här på Karlberg. Och den första Uggla har jag här uppe. 1929 startade och ledde Bertil Uggla radions morgongymnastik och fram till 1945, alltså under 16 år. Alla har väl upplevt det. Armar uppåt sträck, knäna böj. Han tog ibland även hjälp av chefen gymnastik- och idrottsskolan som inrättades vid Karlberg 1934. Det var en utbrytning från gymnastiska centralinstitutet, GCI. Och GCI bytte sedan namn till gymnastik- och idrottsskolan, GH, år 1966. Vi har till och med haft inte mindre än 2 stycken chefer som varit OS-medaljörer. Bertil Uggla tog brons i stavhopp 1912 och 1924 vann han brons i modern femkamp. Gösta Jardin tog 1948 brons i modern femkamp. Nils Ivar Karlborg var den som startade fallskärmsjägarskolan i Karlsborg. Några av skolans chefer avancerade efter tiden på Karlberg till så småningom att bli regimentschefer. Några blev inspektörer för respektive truppslag, alltså den högsta företrädaren för till exempel infanteri, kavalleri, artilleri, pansar eller trängen med flera. De första 35 åren var det enbart chefer från armén. 1999 kom den första skolchefen från marinen och dåvarande kustartilleriet Jan Axel Tomelius. 2009 utsågs Mats Danielsson som den första skolchefen ur flygvapnet. Och 2016 fick Militärhögskolan sin absolut första kvinnliga chef, Anna-Karin Broth. Hon var även den första ur marinen som ej tituleras överste som de andra, utan kommendör. Här idag har jag med mig 2 stycken kadetter och vem vet, om ett antal år så är det kanske de som är chef här på Karlberg och hänger upp på väggarna här. Välkomna om ett antal år tillbaks. Tack så mycket.
Detta tvåvåningar höga trähus som har stått här på Karlberg sedan 1700-talet benämns hovmästarbostället. Under huvuddelen av 1800-talet kallades byggnaden för Ålfrubostället. Ålfrun var den som var ansvarig för lagning och märkning av kadetternas, upppassarnas och upppassargossarnas linnekläder, strumpor och lakan. Hon disponerade detta som bostad för egen del i fartburen här nedanför, fanns själva tvätteriet. 1927 i ordning ställdes hovmästarbostället åt kaptenen och gymnastikläraren Bertil Uggla och användes därefter som bostad för kommande gymnastiklärare och chefer på gymnastik- och idrottsskolan. 1983 flyttade dåvarande chefen för krigsskolan in här och sedan kom de efterföljande cheferna att ha sin tjänstebostad här fram till 2013. Idag används hovmästarbostället som studerkammare för kadetter på skolan. Parkvillan som byggdes 1916 hade ursprungligen två bostäder om fem rum och kök. Båda var avsedda för lärare med familj och en vindsvåning där förutom vindskontor funnits ett rum och kök för ogift manlig betjäning, som det hette. 1936 lämnade skolans sjukhus de gamla 1700-talslokalerna i kadettflygen och flyttade in i parkvillan där viss ombyggnad hade skett. På nedre botten hade då inrätts läkarmottagning och behandlingsrum samt i de två övre vindsvåningar vårdsalar. 1962 ägde nästa ombyggnad av parkvillarum varvid läkarmottagningen under byggnadstiden förlades till en barack nere vid soldatplan. Villans övre våning inreddes som chefsbostad och i bottenvåningen läkarmottagningen. Chefsbostaden i parkvillan upphörde i realiteten som tjänstebostad 1976 då detta år tillträdande skolchef av privata skäl erhöll dispens från skyldigheten att bebo denna. Parkvillan blev ånyo renoverad på 1990-talet då den iordningställdes de två lägenheterna en på vardera våningsplan. Och år 2000 blev ovanvåningen bostad för vår dåvarande överbefälhavare. Nedervåningen fortsätter att vara bostad för privat försvarsmaktsanställd. Nu huserar här lokalplaneringsenheten mitt i parkvillan. Jag befinner mig nu utanför chefsflygen här på Militärhögskolan Karlberg. På andra våningen hade den som var chef på Karlberg sin privata bostad under tiden 1795 till 1964. Inom Karlbergs område var det i mitten av 1800-talet 251 boende, varav 225 även var mantalsskrivna här. Och år 1960 var siffran 91 stycken mantalsskrivna på Karlberg. Förutom alla officerare som bodde inom området fanns det en mängd olika andra yrkesgrupper. Deras titlar var bland annat slottsparkvårdare, väbel, åldfru, sjuksköterska, organist, trumslagare, vaktmästare, klädesförvaltare, gasmästare eller kakelugnsarbetare, mathållare, skräddarmästare, stalldräng, kusk och bagarmästare. Kvar efter makes död fick även kaptensänka, båtmansänka, snickarenka, repetitörenka, kuskenka och trumpetenka bo kvar i sin bostad. Andra viktiga komponenter i 1800-talets personalvård var för all personal fri bostad, ved, lyse samt uniform. Alla chefer, även alla andra som önskade tilldelade sin jordlott. Denna förmån har levt kvar under årens lopp fram till våra dagar där vi idag har 16 stycken odlingslotter inom Karlbergs område. Vid övergången från militär, alltså de som förut hette båtsmän, till civil betjäning i slutet av 1860-talet fick denna även i fortsättningen de tidigare förmånerna som tjänstedräkt i form av uniform, mössa, linnekläder, lakansbyte var 14 dag, två rena handdukar varje vecka samt rätt till inköp av kronportion i natura från skolans kök enligt fastställd taxa.
Som exempel kan jag nämna familjen Jakob Viktor Johansson som var gymnastikvaktmästare 1890-1930. Alltså under 40 år så bodde här han och hans hustru Emma Kristina Johansson som var renhållerska. Denna förmånen måste ha varit denna familj till god gagn och kanske nödvändig hjälp vid familjeförsörjningen då paret under åren 1891-1912, alltså under 21 år, begåvades med 11 barn. Nu står vi i ingången till denna chefsvåning som idag inrymmer Karlbergs officersmäss. I detta rum som vi idag kallar för Bernadotte-rummet. Den sista chef som bodde här flyttade ut 1964. Då flyttade istället 13 stycken kadetter ur äldre kursen in här från dåvarande regementerna i Linköping, nämligen A1 och I4. De bodde då två och två i varje rum. Dessa 13 kadetterna delade på ett handfat, ett badkar och en torr-WC. Betänk att från början bodde det 40 kadetter i varje rum och logement som sedan genom åren har minskat till antalet per rum och till enkelrum med dusch och toalett i det egna rummet. De ursprungliga kakelugnarna har tyvärr tagits bort och ersatts av varierande kakelugnar från 1700- och 1800-talen. Den huvudsakliga värmekällan från 1790-talet fram till 1930-talet var kakelugnar förutom ett antal större kaminer i kapellet, i artillerisalen, gymnastiksalen och några lokaler till. Visste ni, 1882 tillverkades det enbart vid Rörstrandsfabriken som ligger strax intill Karlberg 6400 stycken kakelugnar vars andel av marknaden har uppskattats till 50%. De många eldstäderna alstrade en ansenlig mängd aska som måste omhändertas. Det fanns för detta ändamålet järnbläckslårar utplacerade för bortforsling av särskilt avdelade personal. Det finns en kungörelse från 1800 att åldfrun ensam hade rättigheter till den aska som kom från akademins eldstäder. På denna tid, liksom en bit in på 1900-talet, framställde man genom kokning av träaska en form av såpa, pottaska, alltså kaliumkarbonat som användes vid tvätt och annan rengöring. Då tackar jag dig för jag fick visa dig runt och berätta om cheferna som kommit och gått här på Karlberg genom tiderna.